Den 21 oktober besökte prins Carl Philip och prinsessan Sofia Värmland. De gjorde stopp i både Karlstad och Säffle. Prinsessan startade dagen med att besöka Fritidsbanken, ett slags bibliotek för sport och fritidsutrustning på Kronoparken. Därefter fick hon träffa elever på Frödingsskolan och se på när de spelade fotboll i Fröding Arena. Samtidigt befann sig prinsen i Säffle, där han besökte hushållningssällskapet. Fritidsbanken, det är som ett bibliotek fast med fritid och friluftsutrustning. Hit får folk komma och lämna in saker 4 dagar i veckan. Det kan vara tennisracket, skidor, pjäxor, hockeyrör, allt möjligt tar vi emot. Och sen så lånar vi ut det. Alla får komma hit och låna. Det här startade i Deje 2013. Och sen har det spridit sig till de flesta värmländska kommunerna. Hur var det att ha prinsessan här på besök? Ja, det var fint. Hon var trevlig. Och hon tyckte det var en bra verksamhet också. Ni har ju väldigt mycket grejer här, men är det någonting ni saknar? Ja, just nu är det väldigt tryck efter pingisracket. Det har vi inga kvar här. Och sen är det, man tänker framåt, fiskesaker. Kastspö, metspö och sådana saker. Flytvästar har fått in, men det vore bra om vi fick lite fiskesaker också. Och sen så folk kom väldigt mycket i sina garage och förråd. Och det vore bra om de passar på att tömma det här nu. För vi tar emot allt här uppe när det gäller friluftsutrustning. Brukar du låna grejer här på Fritidsbanken? Jag har faktiskt lånat grejer förut en gång. Det var inte här just på Kronoparken utan det var på Fritidsbanken i Grums. När jag och min flickvän skulle åka till Norge för att åka skidor så lånade vi varsin uppsättning. Både skidor och pjäxor. Hur fungerade det då? Ja, det funkar svinbra. Bättre än förväntat. Jag fick ett par, eftersom jag har ganska stora fötter, så fick jag ett par helt oanvända. De var från 80-talet visserligen, både skidorna och pjäxorna. Kommer du fortsätta låna här då? Mm, verkligen. Speciellt, vi pratar lite nu här utanför om cyklar, att de har det. Och jag har ingen egen cykel, så det skulle vara perfekt någon gång då när man behöver den. De som kommer och lånar av Fritidsbanken, vad tycker de? Ja, jag kan ju ha som ett exempel. Det var en kille som kom, han har aldrig åkt slalom och så ville han testa på det här. Och sen kom han tillbaka på eftermiddagen, han var eld och lågor. Det här var det bästa jag har gjort i hela mitt liv. Första åket, jag rullade nästan hela vägen ner för backen. Och sista åket, jag stod, jag svängde, det var kanonkul. Trodde du att det skulle växa så här? Nej, vi tänkte att det är kul att samla ihop lite grann och så lånar vi ut till vår omgivning. Men det har ju blivit jättestort och det växte ganska snabbt så att det kom mycket längre ifrån och lånade och lämnade. Hur tror du att det kommer utvecklas? Jag tror att det kommer att finnas en fritidsbank i varenda kommun. Minst en. Eftersom vi i Deje med 3000 invånare ungefär har en fritidsbank så kanske Karlstad kommer att ha 4, 5, kanske 6 fritidsbanker. Senare på dagen besökte prins Carl Philip Brigadmuseum i Karlstad. Ett museum som främjar kunskap om det svenska försvarets utveckling. Under besöket invigde prinsen en minnessten för de som har tjänstgjort internationellt. Jag är stolt över alla de svenskar som deltar i FNs internationella insatser. Och vi är hemma känner stor tacksamhet för de uppoffringar som de gör. Som fredsbaskarnas högste beskyddare är en ära för mig att avtäcka denna minnessten. Prinsparets värmlandsbesök avslutades med en middag på residenset med speciellt inbjudna gäster.